Gick det inte att handla där nu? Det var så här 5 kronor till för att jag ska köpa sådana här flickor. Men köp något annat då. Ja, men då får vi lämna igen det. Så går vi upp och handla någonting. Nu får du igen din sån här stuga här. Jag lägger den här. Nej, jag lägger den i kameraväskan. Då går vi upp och handlar någonting. Men klarar vi det då? Kan du inte bara köpa en godis nu? Nej. Du ska jag gå och sätta här. Då ska du gå och handla. Du kan bana. Kom igen Erin! Där. Direkt. Ser du? Det är lätt att hamna även utanför det där. Så du får försöka samla så fort som du bara kan. Man måste lära driva bil så innan. Ja, precis. Annars lider man på. Kom igen